Ler ni allesammans? Titta! Titta! Ska jag fota er? Ja! Yeah. Vem är det som fyller år idag? Yeah. Grattis på födelsedagen, älskling! Varför jag? Ja, det är vi. Det är därför jordgubbarna smakar så gott. Allting smakar så gott. Ja. Inte bara jordgubbarna. Nej. Här läste Saga. Det ser supermysigt ut. Hejsan, Martin här. Jag har ett väldigt sorgset och tråkigt meddelande att föra ut. Och det är nämligen så att den 5 oktober, torsdags, har socialtjänsten beslutat och verkställt att tvångsomhänderta alla våra 4 barn. Vår äldsta dotter 6 år, vår äldsta son 5 år, 3-årig pojke och en 1-årig flicka. Mina och Nicoles 4 små barn har blivit fråntagna från oss. Och även Nicole har fått ett sammanbrott, ett mentalt sammanbrott. Och ambulans hämtade henne. Och hon är för närvarande på en psykiatrisk klinik och frihetsberövad under tvångsmedicinering. Så det är väldigt stora saker som har hänt min familj, och jag gör den här videon för att skapa transparens och få ut viss information så att det ökar chansen att rätt kan råda och det här kan leda ut i någonting bra. Det var socialtjänsten i Sollentuna som handlade det här ärendet. Och man hänvisar det här snabba, kraftfulla beslutet att skicka polis till vår bostad. Fysiskt separera barnen med tvång från sina föräldrar. Man hänvisar till en händelse i Ungern den 22 februari förra året, i år. Där man hänvisar till att vi undvikit myndighetskontakt. Och jag kan spela upp en video från det tillfället jag filmade när det här hände. Polis gjorde ett tillslag mot vår bostad, mot vårt hem. Ja, Hassan. Polis. I need English. I don't understand. Why are you here? Nem ertem magyarul. No. But I need to know why you're here. It's my house. Yeah, but my house. This is police. Yeah. Okay. Yeah, but no, wait. English. I don't understand. No English. This is Hungary. Then you go, nyugi. Nincs semmilyen akkora probléma, hogy félni kell. I don't understand. We can call English kollega, okay? Angol kollega. Nem értem. This is my house. Private property. Privat. This is Hungary. No, my house. This is Hungary house. No, my private property. Private ground. Why are you here? Please, lehet venni. Doctor. Yeah. They only see your children. Okay? What? They only see your children. Child. No. No. Why? They're not. They're completely good. They're completely healthy. And we have paper for that in Sweden. When your child ill, you should go a doctor. Yeah. In Hungary. Yeah, no problem. But they are not ill. You would like see the children. No. Why can you demand me to see my children? Who are you? I don't know you. We are officer. Yeah, but you're a stranger to me and I have no contract with you. Rendőrség help me. Yeah, to make... We see your children. Yeah, no, you can't. I don't know you. You have no contract. Why can you demand me? Do you own me? Am I your property? We would like you go to... office, the kormányhivatal. Yeah, okay, yeah, maybe. No, maybe. Monday? You like to demand me like I'm your property.
No, maybe. I cannot choose who I contract with and meet. Ennyire nem tudok én angolul, és nem is akarok. If you can't see your child now, yeah. Later we back, yeah. And your child take. Så våra barn är för närvarande på ett jourhem. Och det har påbörjats en barnavårdsutredning för mig och Nicoles lämplighet som föräldrar. Och vi är hoppfulla för att de har redan medgett att föräldrarna till barnen är de bästa vårdnadshavarna. Och de har sagt att deras mål är att vi ska kunna sammanföras och förenas så snart som möjligt. För lämpligheten om föräldrar så vill jag lägga in lite videomaterial här om våra barn, som både vi och många anser är väldigt välmående och väldigt fina barn som uppvisar väldigt friskt, fint beteende. De är väldigt bra samspelta och har lätt att kommunicera. De har inga problem med ögonkontakt. De är väldigt verbala, de vågar gå fram till vuxna och berätta saker och dela med sig av sina små tankar. De har väldigt mycket fantasi, gillar att berätta. De har en lätt och ledig, lekfullt beteende som man kan se på de här videomaterialen. Man kan lätt se att barnen är välmående och fungerar bra tillsammans med sin mamma och pappa. Jag kan fortfarande besöka Nicole och ringa till henne på kliniken. Men barnen har blivit placerade på en för oss okänd adress på ett jourhem som inte vi vet vad det är. Och vi har ingen möjlighet att varken prata med dem i telefon eller träffa dem, besöka dem. Och det är såklart det mest fruktansvärda som kan hända för en pappa och en mamma. Det är många föräldrar i liknande situation där ute. Och om det är någon som har erfarenhet av den här rättsprocessen, barnavårdsutredning, får ni gärna kontakta mig. Jag har ingen erfarenhet alls. Jag har heller inget intresse av juridiska processer. Men nu är jag nödgad att ge mig in i det. Slutligen så ber jag alla där ute att rikta sina tankar till Nicole. Världens finaste kvinna. Världens underbaraste hustru. Vacker. Det renaste hjärtat jag har träffat. Det har varit en glädje att spendera de här 10 åren tillsammans med dig, som vi varit tillsammans. Skicka även bra vibrationer om ni kan till våra 4 små barn, våra 4 små brunbjörnar som vi säger. Hoppas ni har det bra. Hoppas ni kan leka roliga lekar var ni än befinner er nu. Hoppas att ni har vänliga vuxna runt er som stöttar er. Att ni får skratta och busa. Det är många här ute som tänker på er. Vi längtar efter er, vi saknar er. Och vi längtar efter att ni ska kunna komma tillbaks till er mamma och pappa. Tack alla som lyssnar. Gud välsigne.